Ja, här är väldigt snöigt. Jag står med Lennart Bengtsson här som precis fick sin lastbil lossdragen här. Kan du berätta vad som, hur vägläget har varit här då? Ja, just här nere har det varit lite besvärligt. Problemet var egentligen inte min bil, utan problemet var ju att vi tillåter utländska åkare köra här med slätta sommardäck. Så jag stod en i vägen och skulle jag runda den och då satt jag fast också. Så nu har jag stått här en timme, men det var en kollega som hjälpte mig att dra loss mig. Så nu är jag på rull igen förhoppningsvis. Hur skulle du beskriva väglaget då? Ja, svensk vinter. Men när jag körde ner hit så är det väldigt isigt och ganska spårigt när vi kom till Tidaholm där, i alla fall. Ja, jo, men det är inget annat att vänta i vinter. Om alla hade riktiga däck bara så tror jag inte det var så stora problem. För att problemet är när man får stanna för någon som sitter fast. Får jag bara rulla så klarar jag mig alltså, det är inga problem. Vad har du sett på vägen ner hit då? Ja, egentligen bara en personbil som hade gått av ordentligt. Annars var det någon som stod och slirade lite och sådär. Men det har inte varit sådär speciellt mycket. Nej. Du åkte från Lidköping här i morse. Hur förbereder du dig när det är sånt här väglag? Nej, inget annat. Det är svensk vinter. Varför blir du så förvånande varje gång då? Ja, jag förstår inte detta. Det är bara så. Man får ha riktiga däck och så köra som folk. Neråt Jönköping som är på väg bägge två. Då. Där har du varit radion rapporterat om 15 olyckor, om singelolyckor, inga större skador. Men där verkar det vara ännu besvärligare än vad det här. Ja, senaste rapporten jag fick nu från kollegan som drog loss men kom nerifrån. Och nu har de börjat salta ordentligt så att nu ska jag nog gå resten, tror jag. Du, i eftermiddag så kommer ännu mer snö, framförallt nere i Jönköping. Vad tänker du kring det då? Ja, jag hoppas att Vägverket är på alerten och röjer. Det är väl ändå. Alltså det som jag säger återigen och upprepar som en drucken här, det är svensk vinter. Det är inte så jävla konstigt. Jag har varit med om 65 stycken snart. Så du är inte förvånad över det här? Inte något.